瑞典斯德哥尔摩市中心300多年前新建一个防水闸门，硬生生把瑞典第三大湖梅拉伦湖与波罗的海隔开。虽然有效防止海水倒灌到湖泊中，却也阻碍了鱼类的发展。为了让鱼能够回游大海，当局整修防水闸门时，特地盖了一条水底隧道。Vi behöver kunna låta fiskar vandra mellan Saltsjön och Mälaren och på så sätt mångfaldiga den biologiska mångfalden inne i Mälaren. De här fiskarna har inte kunnat vandra här emellan på 380 år, men nu kommer de att kunna vandra fritt mellan Mälaren och Saltsjön så som de behagar.从监视器可以看到，各式各样的鱼类利用隧道在湖泊与海洋之间来回游动，不时还可以看到水獭穿过隧道去觅食。Ja, det här handlar om simsvaga arter, det vill säga inte simsvaga individer utan simsvaga arter som inte kan hoppa. Laxar kan ju hoppa sig fram och tillbaka uppe vid Norrström, men de här fiskarna vi pratar om här, det är abborre, det är braxen, det är ål, en och annan utter också som inte är en fisk.隧道里还装了灯，随着日夜更替调整亮度，仿造大自然的变化，还可以让里头的视线更佳。靠海的出入口有栏杆阻隔，让海豹等猎食性较强的动物无法进入湖泊把鱼吃光光。小小一个巧思，不仅可以活化生态，增加鱼种数量，还能带动当地钓鱼观光业发展。民视新闻综合报道。